Just like
Vi ska göra en grej här. Jag ska gästa Syster Sol. Men jag tyckte att det är bättre om ni gäster Syster Sol. Alla ni här uppe kan se att ni har gästat Syster Sol på Allahåls 2019. Du ska stå där. Okej. Och du ska bara njuta nu. Alltså det här är inte inrepat kan jag säga. Vad gör du? Jag har redan snackat med bandet då. Så här. All den energin som Syster Sol har gett oss här på sin dag. Och alla år. Och mig. Fucking inspiration. Du anar inte. Nu ska ni ge tillbaka det. Det har ni redan gjort flera gånger. Och ni sjunger superbra. Så nu ska ni sjunga. Det jag säger att vi ska sjunga. Fyra gånger. Repeterar det fyra gånger. Och direkt efter det så sjunger ni refrängen. Åt Isabel.